hem. Ja, men Micke, Henke, hur kommer du hem? Ja. Hur kommer du hem? Jag kommer hem till dig och bjuder på en 600 automat. 600. Wow! 4500. Hur har du tänkt göra det? Fan, det spelar ingen roll, jag äger 600 den. spänn till hårs kusin. Ja. Är det så? Henke, är det 600 hårs? Ja, 600 Hårs? Värsting, Ja, 600 hårs! Till 600 hårs. hans kusin. Menar du gram eller kilo då? Nej, fan kilo. Kilo! 600 kilo hårs för en Camaro. Alltså, Det låter som en fair deal. 600 hårs. 600 kilo hårs för en Camaro. 600 kilo hår. Hårs. Hårs. för en Vad är Camaro! hårs? 600 kilo hårs för en Camaro. Vad är hårs? Hårs är ett slangord för heroin. 600 fram heroiner för 500 gram. 600 heroiner. Jag ska komma ihåg det. 600 heroiner. Alltså! 600 heroiner. Okej Henke, okej. Fan, vad fan du ville väl köpa för den? För 500, 600, 700 spänn. Han säljer sin Camaro för 700 spänn. Ja. Henke, Du köpte den Henke, för fucking det är 30 000. dumt att göra affärer just nu. Jo. Nej. Just saying. Men jag menar, jag säljer den fan för under 20 000. Jag tänker inte låta sälja den just nu. Därför du måste vara nykter innan du säljer den där bilen. Även fast du säljer den för 20 000 så måste du vara nykter. Även fast du säljer den för billigare än vad du skulle göra nu. Nej, ibland måste man släppa lös. 60 000! Jajamän! Vem vill ha Camaro för 60 000? Men jag är fan seriös. All 60 000 bets. säljer man fan min bil 660 för. Det En är V6 för Micke, 60 000. slå på, för Hur mycket fan. köpte den för? 25? 42. 42. Då tänker jag inte köpa den för 60 000. Ja, Du har inte- alltså, jag orkar fan inte längre. Nej, men du har inte gjort så mycket på den för att öka värdet igen. Nej, och typ räcka till, vad heter det, Sådär. räckstillet på Sådär, han har räckat till 32 000. 32 Men 000. då räcker det till 43. Då räcker det till 43. Mekaniker som skrattar ihjäl sig. Det är underbart. Men, räcker, jag är seriös, 62 000 köper min. Ja men det är bra, det är bra Och du Henke. köpte den 62 000! och du köpte den för Det är dubbelt så 42. mycket. Ja, Det är 20 000 mer än vad du köpte den för. ja, Och du har inte gjort någonting på jag är den. seriös. Och du har inte gjort någonting på den. Nej, Nej. Jag skulle inte köpa den. Fast det är ju jag. ja, Jag vet inte, det finns säkert någon som skulle köpa den. Men jag skulle inte köpa den. jag skulle seriöst inte sälja den, jag bryr mig inte. Ska du inte sälja för 60 000 eller? Nej! Henke, vad, 70 000! Henke, vad bryr du dig om då? Typ 20-15 000. Men Henke, det är en bra bil, den ska du spara på. Ja, gör det. Sätt dig i bilen, vi åker nu. Ja, vad fan? Jag ska fixa 15 000. Pierre, du skyller Henke 15 000. Du får bil för det! Jag är seriös. Alltså jag är 100% seriös på 15 000. Henke, 15 000 skulle jag kunna köpa han för. Ja. Men Ja, inte 15 62. 000! Ja. Inte, Nej, inte 15. 62. Nej, 15, 15, 20, Ja. 50, Exakt. 80. Men Henke, 1%. Henke, då hörs vi när Ja. du är nykter. Ja. När både du och jag är Imorgon. nykter. Imorgon. Vi hörs imorgon. Skriv till mig. Fan, 15 000, helt seriöst. Ja. Gör det. Ja. Jag skriver allt som är fel med han. Bra. 15 000. Ja men Henke, det är lugnt. Allt som fel, Henke, det är mycket lugnt. fel. Vi hörs bara imorgon. Ja. Jag köper han för 15. Inte för 62. Nej, 15. Ja, Fan, 15, 20 000. 15 000. Inget högre. Jajamän. Men absolut lägre. Jajamän. 10. Nej Micke, du får inte gå lägre än han onykter. Nej men seriöst, jag kan fan inte gå lägre. Henke, vi snackar om det. Ja, vi åker nu. 15 000, inte Vem vill lägre. ge födelsedagsbarn en kram? Jag har redan gett dig en kram. Du ska fan vara nöjd. Tack Pierre, det var riktigt roligt att Tjena vara YouTube. Tjena YouTube. Tjena.